Korallrev. Känsliga ekosystem. Korallrev är ett av jordens mest fascinerande naturfenomen. Men är inte så lätt att hitta. De är belägna under vattnet. Miljarder små organismer har under årtusenden skapat korallreven. De här marina ekosystemen tillhör de artrikaste i världen. I den här filmen ska vi få lära oss mer om koraller och dess känsliga ekosystem. Vi börjar med att lära oss vad en korall är för något och vad den består av, som tusentals kolonier av polyper av mjukkoraller och stenkoraller. Sen undersöker vi vilka olika typer av korallrev det finns och lär oss om strandrev, barriärrev, plattformsrev och atoller. Vi undersöker vilka djur som lever i korallreven, som käkfisken och muränan. Till sist tittar vi närmare på hur miljöförstöring och klimatförändringen hotar korallreven. Hur fortplantar sig koraller? Vad innebär processen kalcifikation? Och var finns de olika korallreven? Allt detta och mycket mer ska vi lära oss i den här filmen om koraller och korallrev.